Jag tycker vi gör en okej första halvlek. Får med oss snabbt ledningsmål, avspett in där, jättefint. Men jag vet inte vad som händer i andra. Vi går ut, vi har snackat bra i halvtid och vi missbedömer två situationer tycker jag. Och sen är det 2-1 helt plötsligt. Men det är så skönt att vi får med oss 1-1. Eller 2-2, lika. Det är du som spelar fram Spetting till 1-0 målet. Berätta om det målet. Ja, exakt. Ja, jag fick passning av Crespo tror jag ut på kanten och tänkte, jag såg Spetting där inne så jag fick på ett bra inlägg så det var skönt. Hur kändes det för din egen del i matchen? Jag tycker det gick helt okej faktiskt. Jag spelade enkelt i början, kom in och skapade några halvlägen så nej, det gick bra. Norrköping väntar ni på onsdag. Vad tar ni med er härifrån? Vi tar med oss det som vi gör bra i första, absolut. Och att vi krigar i 90 minuter, det får vi ja, faktiskt ta med oss. Men vi får lämna det som är dåligt bakom oss och blicka framåt till onsdag. Hur tungt är det? Det är trots allt bara en poäng ni tar med. Ja, exakt. Vi vill ju ha med oss alla tre och det är såklart det är tungt. Här ska vi ha med oss alla tre, tycker jag.